Nu har vi öppnat det här Final Cut. Då ska jag visa exakt hur man gör när man hämtar in filer. Det som man har sparat i iMovie kan man gå in i File. Så går man på Filmer. Lägg märke till hur jag gör nu då. Så bläddrar jag ner till min mapp som heter iMovie-händelser som jag har sparat. Vi kan ta vilket klipp som helst så att ni får se hur man gör. Vi tar till exempel den här då. Då går vi in här. Plocka ner mitt klipp. Öppna det. Ta ner det till timelinen. Och trycker på yes. Man kan göra så här då. Sen klipper man där, tar man rakbladet, klipper på detta sätt. Där, och så tar man cut. Drar man klippet till början på detta sättet då. Och klipper där. Klipp. Och så gör man så. Och då kan man alltså dra så på det sättet. För att det blir lättare, då kan man klippa bägge klippen på en gång. Där. Då har du lagt den. Sen gör vi så här. Vi hämtar ett annat klipp. Vi gör på samma sätt. Sen lägger vi det efter här. Gör vi så att vi ja, jag bara visar att alltså det är inte så noga vad det egentligen är på klippet va. Utan så gör man så här då. Man lägger den väldigt nära. Sen kan man lägga en transition här. Som man kan använda. Det finns några stycken. Man kan till exempel ta cross dissolve. Och jag har lagt den så. Sedan måste man alltid rendera hela klippet. Tar vi render all och sen tar vi då OK. Där har vi det. Nu tittar vi. Så där kan du göra. Så och sen kan man även då till exempel snabba upp det här klippet då. Det gör du bara så här. Går in på modifiera speed. Och du kan välja själv vad du vill ha för. Då kan du ta 150. 170 blir ganska lagom, tror jag. Och 170 på den också. Modifiera den. Och så 170 på den. Och den står ju bara på 100. 107. Så. Och du kan skoja till det på det här sättet, va? Du gör så här först. Ja, nu blir kanske inte synkningen perfekt som du ser va, titta där va.
Men det blev ganska bra, va? Sen kan man bara klippa det precis där och så. Så det är väldigt bra det här programmet också. Jag jobbar också ganska mycket i det fortfarande. Det är inte speciellt nytt. Så kan man göra. Sen finns det en massa andra funktioner. Du vill lägga text. Till exempel. Så kan du gå på till exempel då scrolling text. Och gå in här. Sen skriver du då. Du gick in alltså i där du väljer texten här. Här är ju video. Där har du kontroll. Så du går alltså in på kontroll. Och sen skriver du då redigering gry. Och sen trycker du på enter. Två gånger eller tre gånger. Hur långt du vill ha emellan texten. Och sen kan du skriva kamera gry. Och sen kan du gå ner lite till och sen skriver du då ljud och sen så. Så trycker du några gånger till och sen skriver du så här då till exempel då för att jag ska göra det lite kort nu. Hej då. Det blir väl det, va? Sen trycker man på video och tar ner den. Sen lägger du den efter klippet. Sen kan du dra ut den mera. Sen renderar du allt igen. Och tar all. Sen tittar du på det igen. Och där då, så kommer texten efter det sen. Så fungerar det. Men det är mycket mer än så. Ta bort den igen. Så där. Ja, och sen. Sen finns det ju en hel del videoeffekter som man kan använda. Vi säger till exempel att man kan lätt göra så att man får svartvitt. Går du på Image Control, Tint, och då blir det svartvitt. Vi tar bort den så, och så kan du titta på det. Ja, sådär då, va? Ja, och sen finns det ju då lite andra fräcka effekter. Jag kan ta till exempel blur. Gaussian blur. Jag ska kolla lite grann vad den gör. Och då går man in på. Först trycker man där och sen går man in på filter. Och för att kunna välja då. Sen ändrar du där. Och då blir det suddigare, va. Det gör du för att du ska kunna lägga en keyframe där. Och göra så att det kommer fram så. Ja, så där kan man göra. Och sen tar du helt enkelt bara bort det. Hur enkelt? Väldigt lätt att göra. Så vill du höja upp ljudet. Då gör du så här.
du går in på någonting som... Först så går du in på stereo. Och drar ner ljudvolymen lite grann. Sedan går du in på effekt. Audiofilter. Gain. Och så går du tillbaka till filter igen. Så vill du ha det högre, då måste du lyssna först. Så kan du göra. Och så lyssnar du. Så vill du höja den lite till. Man får liksom ta på känn och... Så där kan man göra. Och det var det. Sen så finns det ju en hel del andra effekter här. Bad TV. Du trycker på den. Så går du in på filter. Du går alltid in på filter varje gång för att kunna ställa in allt det här. Och ändra då hur du vill själva. Så där till exempel. Sen måste du rendera det, det får du inte glömma bort. Nu kommer det ju inte gå lika fort att rendera på er apparat antar jag. För jag har 16 i RAM-minne. Så att det gör shit. Ja, så där kan man göra va. Fast man gör början och sen kan man ta mix. Och dra den så det blir normalt. Så du går dit. Du tar mixen. Och du kryssar alltid i där va. Så får du keyframes automatiskt. Sedan renderar du igen och tar video. Så blir det på det sättet. Så kan du göra. Du kan leka med massa olika videoeffekter och så. Fast i huvudsak så är det kanske bättre att man koncentrerar sig på just det här med hur man då drar ner klippet och sådana saker. Här har du då lite olika saker. Och vad är det då? Ja, till exempel så har du ett verktyg som du kan använda som heter Croup, där du kan dela av bilden så att du får den lite mindre och du kan ta Croup på andra sidan. Används väldigt ofta i när du gör green screen, alltså chroma key, men också till andra grejer för att göra bilden lite mindre. Och du kan klona dig. Och du kan klona dig till exempel också i detta program. Ja, och sådana saker med hjälp av Croup då. Sen tar man det normalt igen. Det är några funktioner som är bra att kunna. När du till exempel på ljudet vill att en låt ska sluta väldigt tvärt. Du vill inte att den ska sluta väldigt tvärt menar jag. Då gör du så här. Då tar du maskpennan. Maskar hela vägen här. För att du ska kunna tona ner klippet.
till exempel på klippet eller på musiken. Nu tog jag det på klippet, så lyssnar vi. Ja, på en låt så kan du tona ner det. Då drar du så här för att titta vad du gör här, va. Sen drar du bara ner den och så drar du den så. Drar du tillbaka. Sen så testar du fall den tonar ner nu. Ja, det märker man ju inte på det här klippet, men det är bra att kunna i alla fall. När du tar in musik så gör du exakt på samma sätt. Du tar import, files. Du går på den musik som du vill ha. Egen musik till exempel. Du tar den, du drar in klipp. Sen drar du ner den till timeline. Sen vill du kanske minska det lite. Då drar du bara på detta sättet så här. För att du ska kunna... Sen kan du ta unlimited. Alltså hur många som helst. I ljudspår. Sen gör du så här. Klipper av där. Du väljer hur långt du vill ha det. Gör det på detta sättet. Så drar du den och så får du låten så här på detta sätt. Och sen du vill ta ner ljudet lite grann för det är alldeles för högt. Gör du så. Så kan du få musik till klippen som du använder. Så är det med det.